Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ligger jag tillsammans med Bullen. Vi kör Solid Gold, bara duo mot squad. Men vi lyckas ändå plocka hem 23 kills tillsammans och spela riktigt, riktigt bra. Så att lämna jättegärna en tumme upp för att vi spelar bra och för att ni gillar video. Om inte annat så ha det gott, hej! Fatal. Let's go. Lägg på. Jag har en shotgun. What? Landar den? Ja, det var någon. Någon är inne i huset, tror jag. Nej, de sprang nog rätt igen. Nej, där var han. Jävlar vad jag fick äta den alltså. Men han fick äta den. Woohoo! Vilket skott. Okej, det är någon här. Nej. Håll i liv. Jag kommer. Shit, så är det flera. Han bara drar. Nej, va? Han... Kom med. Ja. Han började såhär åka iväg typ. Alltså bara såhär glida iväg när han var bara mörd. Här märket är det. Han drar. Han flyger iväg. Det är fan den här ju. Men. Igen. Varför ska de alltid komma när du är såhär... du försöker skärpen. Oj, sorry. Det var ju bra. Han rätt mycket dock. Det var ju bra att du försökte skärpen. Jaha, jag trodde det var din trap. Jag trodde det var din trap. Nej. Jag skadade han väldigt mycket dock. Ja, det gjorde jag. Är det 49 spänn en månad? Taggar han? Ja, 49 spänn. Den är guld. Åh, han har shotgun den här snubben. Nej! Sköt min trap den här gången. Vad fan? Här ligger shotgun. Jag har shotgun här. Nice. Kommer någon bakom oss eller? Gött. Okej, jag köttar. Okej, hej då. Nice. Nej, surfplattor. Vilka är den här, den sista? Hallå, chill med så. Okej, I got you buddy.
Är det bra spelat, Möllan? Ja! Ja! Jag vill ha en scar! Det är ingen som har en scar. Hörst är bättre. Nej! Äckligaste skiten man kan använda. Kom, vi kör bilen, bro. Jag ska kolla lootet. Glöm inte att lämna en like på streamen, boys. En gång till. Jag ser den. Vad är det? Den där... Varför kan jag köra... Hur har du sagt att jag körde här? Uppförsbacke. Du får tänka på att det är en... Det är bara en golfbil, liksom. Hallå, skottar min bil. Hur är det läget? Kör, för fan. Och tjena, Hjalmar Silov. Ska jag köra mot cirkeln dock? De är där framme vid Dusty. Men, är de? Ja, men det är en bit att dra alltså. Ja, du har han kommer ner vid detta huset typ. Det har han. Bara fortsätt. Plocka upp honom på vägen. Han får hoppa i. Jag kan skjuta inte mot. Han är här på baksidan. Hur kör du, människa? Men sluta, hur kör du hela tiden? Det är bara fint, skottan. Det är bara fint, mannen. Varför slutar den köra? Det är fel på. Håll in knappen! Jag gör ju det! Ja, de har en bil egen. Och nu jäklar. Chicken race! Hallå, Paolo! Pablo, där. Ja, träffade en 116. De är nedanför berget framför. Bara kör här. Vi har här igång. Vi är så långt ifrån ringen där alltså. Jag hör dem. Nu är vi framför dem. Nej, de är där uppe bakom. Jag ser inte vart de är. Nej, bara fortsätt. Kör du. Kör då. De körde runt berget. Okej, okay, det är folk på potatisen. Potatisen! Snippa! Potatisen! Ja, de var ju på potatisen. Nu tar de en rift säkert. Nej. De är här, var är det? Ja, det är det. Nu kör de. Nej. Nej, ta den. Nej! Det finns ett till, det finns ett till. Jag tog skada av det där, BS. Där de. Okej, de är på berget. Ja, ser de. En. Står helt själv. Står helt still. Jag känner att han har riktigt. Ja. Kör lite snabbare. Nej! Andra berget med. Jag drar med ett gitarr. Cirkeln kommer ju. Han har en sticka. Hallå, ja. De springer ner alltså. Ja, en noobs. En är kvar. Och Rift bakom. Akta, akta. De är precis över. Medkit. Medkit, jag lägger. Medkit, vad säger jag? Launchpad. Ja, ja. För sent. Jag hoppade ner. Nej. De är det är två team där uppe. Jag ångrade att åka dit. Jag går upp så här istället. Det är bra. Bobble. Nice! En till, en till. Och ett skott. Rensat i mig.
12 kills, jag såg inte. En ny launchpad. Ja, jag har också launchpad. 3 stycken. Så sen, då borde vi klara oss på det. 11 kvar, ska vi hålla kills, high ground eller? Fuck it. Lost by the storm, checked out early. Men sluta! Nej. Dö till stormen nu. Hallå Paolo! Vart? 75. Där, jag ser dem. Fort. Launchpad. Jag var inte ens skit där. Nej! Han försökte alltså. Han gjorde ett gott försök. Det är nog inte fler här åt. 6 pers kvar. Give me the kills. Ta berget igen då. Ja, jag ser dem. 3 stycken där. Andra sidan berget, west. Jag drar dit bara. Är de uppe eller? Nej. Ta launchpadden. Ja, de är nere i valen här. Åh, vilka fan jag ser. Ja, där ja. Bygger sig upp. Nej, så snor du han. Jo. Fan, du måste ha massa kills, eller? 15. Ja, menar det. Jävlar! Jag har 6. Därför vill jag ha killen. Ifall ni vinner tänker jag äta sushi för första gången. Jävligt. Sushi är jävligt gott. Så. Nej, fy fan. Bästa maträtten. Nej, fy fan. De är ju fan under oss alltså. Nej. Va? Du träffar inte den där shotgunen i luften på. Förlorar vi nu? Ja, det gör vi. Nu går hon för finish. Åh, han var så låg! Jag träffade mitt på honom! Nej, åh, bra. Woo! Kungligt gjort, alltså. Sista matchen. Så 23 kills tillsammans, ja. Mycket bra spelat, Pull. Det var fint, alltså.